Nordströms färghandel. På den gamla bakgården på baksidan av Nordströmska huset finns en gammal dasslänga. Och här har man byggt upp en liten minireplik av Torsten Nordströms färgaffär. Det är Torsten Nordström själv som står bakom disken. Vi har ju alla våra barndomsminnen kring jular och julskyltning, eller hur? Jag kommer speciellt att tänka på min barndoms som den hette här i Norrtälje. Det var alltid på första advent och det var ett par saker som man alltid ville titta på. Det var konditor Hilding Rosenqvist som stod uppe vid Lindströms konditori och gjorde marsipanfigurer i skyltfönstret. Han var så otroligt duktig på det. Sen var det en tomte som cyklade i ett skyltfönster den kom senare att finnas i leksaksaffären Dubbelboas skyltfönster nere på Tillfällegatan. I år är det första året han inte finns där eftersom affären är nedlagd nu. Nortellis äldsta skylttomte brukar jag beskriva honom som. Han finns i tryggt förvar nu hemma hos Lena Jonsson och på så sätt är han återförd till huset kan man säga för det var hennes far Olle Henriksson, som köpte honom en gång i tiden på en leksaksmässa nere i Tyskland. Sen var det ju Torsten Nordströms Färghandels Och inte bara julskyltningarna. Jag minns när jag fick följa med min mamma och mormor in i den här miniatyren av NK's ljusgård som Torsten lät bygga 1912, när han byggde om butiken. Han tog till jul bort alla tapetrullar och färgburkar. och Det var flera våningar uppe i den där ljusgården. Och där satt han in fullt med leksaker, proppfullt med leksaker. Jag minns hur fantastiskt det var. Jag kommer speciellt ihåg ett rälsbuståg som såg ut som de som gick till Norrtälje vid den här tiden. De här gul-orangea rälsbussarna. Och jag ville så gärna ha en sånt där tåg i julklapp, men jag fick nog inte det. De tyckte nog att jag var för liten. Men jag minns väl hur mycket leksaker det fanns. Torsten, som var väldigt barn och djurkär, han tyckte så här. Om jag sätter in fullt med leksaker i butiken och barnen vet att de får leksaker i julklapp från Nordströms färghandel så kommer de att bli kunder i framtiden och köpa färg och tapeter. här när de blir vuxna. Så det var en affärsidé också. En annan sak som man inte får glömma bort det var Torsten Nordströms stora hobby att filma. Han smalfilmade tidigt från slutet av 1920-talet med 16 mm film som numera finns överförd till dvd och finns att köpa på Torsten Nordströms museum. Dessa filmer visades i skyltfönstret och det var något som Norrtäljeborna uppskattade oerhört. Där kunde man stå och man fick se sig själv på film. Där. Ja, ni får ju tänka att det här var långt före tvns ankomst med tv-apparater i varje hem. Även det som övertog butiken när Torsten pensionerade sig tidigt ja, redan i 45-årsåldern, fortsatte i samma anda. De hade varit springkasa på Nordströms, Sigvard Lands till exempel. Det här var en butik som inte bara hade färg och tapeter. De hade kosmetika, och man kunde köpa film där också, tror jag. Det fanns kemistekniska saker. Det fanns Axelssons liniment, såklart. Och Det var ju en storsäljare för folk som hade ont i ryggen. Det fanns vaxduk på metervara och omslagspapper. Det luktade så speciellt i Nordströms färghandel, det minns jag. Och det var härligt att komma in där. Torsten var en mycket speciell person. Ja Han var homosexuell och liksom han kom ut med det i en sån här liten stad, det var ju ovanligt. Fast han var ju kompis med landsfiskalen och stadens societet. För det var ju brottsligt vid den här tiden i början av 1900-talet att vara homosexuell. Men han var accepterad och stod för sin läggning och det tycker jag var bra att han gjorde. Min mormor har berättat att när hon kom in på Nordströms färghandel som barn min mormor var född 1914 då kunde man se Torsten stå bakom disken fullt teatersminkad med ros och läppstift och nagellack och sådär. Ja, det måste ha verkat väldigt konstigt i en liten småstad. Torsten han var ju väldigt intresserad av teater och film. Han missade aldrig föreställningar på Folkets park. Och när det kom resande teatersällskap hit bjöd han hem dem på supé efter föreställningen. Han gick ofta på både sju och nio föreställningar och såg filmer på de tre biograferna som Norrtälje hade på hans tid. Nämligen teaterbiografen uppe på Tullportsgatan de som är i min ålder minns som Sagabiografen Royalbiografen på Stora Brogatan. Det är ju den enda biograf som fortfarande existerar i Norrtälje. Och så var det Skandia-biografen som byggdes lagom till att ljudfilmen gjorde sin entré i världen 1929–30. Där teatern ligger idag i Norrtälje. Ja, en fantastisk man var han, Torsten Nordström. Ovanlig för sin tid. Och starka julminnen finns det både hos mig och hos många fler Rospiggar ifrån Nordströms färghandel. Tack ska ni ha! Upplev flera berättelser och objekt på plats med Geostory-appen. I appen kan du också tävla om att bli väktare och beskyddare för dessa. Finns där appar finns. Har du förslag på intressanta och bra berättelser som du tycker borde finnas i GeoStory? Gå då in på geostory.se, välj bidra under meny och klicka sedan på förslag på Geostory. Vill du även hjälpa till att sponsra redan inlämnade historier kan du välja insamling och sedan sponsra med det du vill och kan. Vill ditt företag höras här? Kontakta då oss gärna på info.geostory.se för att vara med och sponsra.